jävla fint ljud det här. Jag börjar nästan tro att det är någonting som har lossnat i bromsarna. Det är fantastiskt. Man hör liksom ingenting annat än det här. Så jag tror det är dags att skruva av bromsrummen fram. Kolla vad som har hänt. Yippee-ki-yay. Gud vad det låter vackert. Det liksom smattrar så bra. Man blir liksom så glad. Saker och ting. Oj, det var något som skramlar till. Ja, nu börjar det vibrera ännu mer. Jag kommer fram här. Tappar jag allt ändå. Ja. Det var det laget, tror jag. Nu är det fucked up. Nu är det något som är kört i den. Först försvann problemet och sen...